Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska göra en tradition. Och det är ju att för varje gång jag dör så köper jag en sida eller två sidor av Battle Passet. Och ja, det är dags. Det är denna tiden på året igen då. Det är en ny säsong och det är dags att göra detta igen. Och ja, ni får se om det blir ripp eller inte. Tumme upp om ni gillar det jag gör. Subscribe på kanalen och använd gärna Creator-kort Kebab i shoppen. Och när ni har kollat klart på denna videon så finns en ny vlogg ute på Emil och Isabel där. Det är del 4 av vår Cypernresa. Där vi åker till Green Bay och ska leta efter sköldpaddor och snorklar och allt det där. Så kolla in senaste vloggen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, vet ni vad? Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt, riktigt ripp. Tänk er det mest rippade ni kan tänka er. Det här har jag aldrig gjort förut. Det är en ny säsong och det är nytt Battle Pass. Och jag kommer att köra, för varje gång jag dör kommer jag köpa två sidor av Battle Passet. Alltså 2, 4, 6, 8, 4, bla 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 bla. Hej ni, har alla förstått? Jag ska alltså potentiellt köpa upp hela Battle Passet. Och denna challenge kan avslutas på två sätt. Antingen är det att jag dör så många gånger så att jag köpt upp hela, eller att jag vinner, för då avslutas det. Kul va? Men gillar ni det jag gör så gå gärna in i itemshoppen och sen skriv in support the creator code kebab här nere. Så kebab, för det stöttar mig väldigt mycket. Och det är tack vare er som skriver in kebab i support the creator som gör att jag kan göra sånt här. Så utan de som skriver in det hade jag inte kunnat göra sån här typ av content. Så tack till er som använder kod kebab. Men jag tycker vi kör igång nu direkt. Allihopa, jag har laddat upp här med min svettkombo. Men ni får välja, var ska jag landa? Första omgången, ni får välja. Första som skriver stad, där landar jag. Eclipse, mail, Mali. Skrev Eclipse. Detta är för dig Mali. Du valde alltså det mest svettiga stället av dem alla. Vill du att jag ska dö eller? Vill du att jag ska dö eller? Här har jag landat 21 000 gånger och dött först varje gång. Den här säsongen ger Chapter 2 Season 2 wipes. Ja, det var det jag sa i mina spoiler-videos. Att denna säsongen skulle vara så här heist-tema med valv och rånare och sånt. Och det är, alltså det är fett nice-tema. Jag älskar denna säsongen. Jag älskar Fortnite. Vad hade vi gjort utan Fortnite allihopa? Då hade vi fortfarande suttit och spelat Tetris. Och plockat pin. Ah! Första killen. Minis, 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 minis. Okej, jag måste samla mats. Okej, vi drar, vi drar, vi drar. Det var viktigt. Men, ta en mini då. Hoppas ni att jag dör nu eller hoppas ni att jag överlever? Okej, jag är inne, jag är inne, jag är inne. Jag måste tänka smart. Okej, det var inte smart. Nu ser ju alla vad jag är. Eo, sa de så. Eo, weo, weo. Det här är inte fekt allihopa, eller hur? Det här kallar jag inte fekt. Soja, sa någon soja. Nej. Eller det kanske var bra. Jag har aldrig lyckats öppna valvet i ett vanligt game. Oh my god. Aldrig har jag lyckats med detta. Det här är historia. Vi skriver historia just nu allihopa. Vi skriver historia. History is being written. Oh my god, jag är inne. Jag är inne i valvet och nu ska jag göra tactics här. Kolla. Boom, boom, boom. De har ingen aning. Så, vem tar jag? Chug, drum eller nelvisp? Oh my god, vad tar jag? Jag behöver ett tips snabbt. Drum, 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 drum. Är det... Nej, jag låter den vara. Jag ska lura någon istället. Jag tror det är bättre om jag kör så, eller hur? Nej, man kan inte ta alla tre. Vi gör så här, så. Och när de kommer in så spränger jag dem. Alltså, kommer någon ska komma ner här? Ska jag vänta eller ska jag göra? Vad säger ni? Ni får välja. Ska jag bara chilla här? Det borde ju vara smartast att vänta. Frågan är vad jag ska ta sen. Jag kommer nu ta drumgunnen. Ingen kommer komma ner här bara för det. Oh, våga gå fram och sätta på mer C4. Jag har tre till. Kan jag lägga tre till på dem? Go, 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 go! Kolla nu, kolla nu. Nej, vad händer med den längst höger? Alltså det är nu jag kommer vänta här 100 år. Sen kommer ingen komma ner. Det där var så fel. Det där var så fel. Jag trodde att det skulle bli världens explosion och han skulle dö. Så det bara skriker om det. Jag kommer ta drumgunnen här. Nu kör vi Midas drumgun. Sig Choppis Reagan. Alltså vad fan. Då snudde en drumgun av mig. Kan man få tillbaka den eller? En hemlig trick här, dansa på den här eller? Katrida. Nej fy fan. Är denna bra då eller? Oda en hand. Fan vad läskigt. Är elvispen bra? Kolla nu här. Den är skitbra. Vänta, de kommer in här i någon hiss.
cool. Den är asdålig, den är inte asdålig, den är skitbra. Alltså vad händer om det blir en one shot detta gamet nu? Är ni ledsna om det blir en one shot? Alltså utan att jinxa något. Jag vill ju testa elvispen nu på någon. Har jag väl tagit den här jäkla elvispen, då vill jag ju hinna testa den med innan jag dör. Det hade varit kul om man hade kunnat lägga ut många såna där, eller hur? Nu kommer någon. Alltså ni ser, den är OP. Kolla! Den är OP, Britt-Marie. Den är skitbra. Men alltså. Ni ser ju hur snabbt man burstar ner träd. Det här är alltså elvispen is back. Alltså jag är ju ledsen nu om detta blir en one shot. Då kommer jag ju börja gråta, eller? Jag blir ju glad, för då slipper jag slösa mina V-bucks. Men jag tänker att ni andra kommer börja gråta. Ni behöver väl inte gråta om det blir en one shot. Då kan ni istället kanske tänka att det är bra för mig. Nu kommer någon till här. Någon mer är här. Så är det två pers här då. Vänta, vi gör så här. Poppa fetingen här. Men hade inte han en feting? Oh! Men vad fan? Surprise! Some fries! Ja, men du, vill du ha min elvisp i ditt face eller? Elvisp! Ja, där var jag död. Okej, han hade väggarna. Det var väldigt dumt av mig att inte checka väggarna. Det blev ingen one shot. Det var kanske lite väntat. Jag har ju aldrig någonsin one shotat det där. Och nu är ni väl glada allihopa. Ni är alla superglada att jag ska få slösa mina V-bucks. Vi börjar som vanlig ordning. Jag kommer att köpa Ria-banden som är här uppe, tror jag. Jäklar, vilken item shop. Den där, 25 levels för 1850. This purchase helps kebab. Nice. Vi gör den. 1850. Hur mycket får jag för det då? Vet ni vad som händer om jag dör en gång till? Vad jag måste hämta då eller? Okej, jag har tagit hela vägen dit. Upp dit. Claim pages. Så. Jag måste hämta plånkan. Kan jag klima mer? Kan jag klima hela vägen dit? Jag kan klima hela vägen dit. What the hell? Fan, kan jag klima hela vägen dit? Okej, dit kan jag. Okej, men då. Nu har jag ju köpt två sidor för mycket. För första defen ska jag ju bara köpa sida 1 och sida 2. Andra defen kommer jag ju köpa 3 och 4. Så det innebär att jag borde ha en extra då. Så dör jag nu så behöver jag inte köpa, eller hur? Utan det är en free. Och sen om jag dör en gång till, det är då jag börjar köpa. Eller hur? Om jag vinner nu, ja då gick jag rip mer V-bucks än vad jag behövde. Så det är det som händer. Så det är ju rip. Allihopa, nytt game, nya möjligheter. Slappy. What? Här landade ingen i Slappy. Vänta, är det en boss? Aha. Varför är här bossar nu? Han slutar sig ju aldrig förvånas. Här är ju fan något. Vänta. Alltså jag är fan rädd fan. Men jag ska vara ärlig. Vänta, hallå. De har ju pleb aim. Han dödade någon boss där inne. Rakt i facet, han är död. Så är jag. Alltså jag har hittat någon boss här. Visste någon om detta eller? Hur många vi har visst om detta? Wow, ja, det här är bara någon sån här semivalv. Men ändå, fan vad kul, riktigt kul. Vad tycker ni om den nya säsongen nu allihopa? Nu när den har funnits ute i ett tag. Är den win eller är den L? Eller är den, what the hell? Är det snälla bananen eller? Det där är någon fake. Snälla bananens återkomst. Han hade ju samma backbling som han i alla fall. Vad tycker vi om detta skinnet då? Det har jag glömt fråga. Det var detta jag köpte precis. Det här känns väl ändå som ett svettskin som många P12 hade gillat typ. Känns som det är lite P12-igt. Kom igen nu då. Vad har vi här? Wow. Här kommer en. Det är en plepp. Fattar han inte vad som händer? Är han med mig eller? Hallå? Är han med mig? Han var inte med mig. Han var inte snäll. Han var inte snäll. Är det någon som vet om raptors finns kvar? Oh, men eller hur? Okej, jag måste chilla. Han har ingen aning. Han är 2 HP. Oh. Han är död. Lite flexing. Är det en sniper? Nej, jag tar fan sniper. One-shotar man med den eller? Nu har jag gjort ett misstag. Nu håller jag bara i menis. Sorry, fick en liten voice crack där. Hörde ni min voice crack eller? Menis. Här sitter ju någon och chillar. Vad vill han då? Ska jag hyra han? Nej, jag hyr han bara för att. Kom nu här, Major. Nu kör vi. Jag behöver dig för att vinna. Kör mot den här grejen. Där uppe är de. Där uppe. Oh, det är så nära. Det är bra. Fortsätt skjut. Fortsätt skjut. Oh, han har kits. Shit. Oh. Oh my god, vilket ubersvett. Oh my god.
Oh my god, nej! Var det någon annan? Alltså var det någon annan som kom eller var det samma? Det är såklart det kommer någon annan. Oh, fan med, jag skulle byggt in mig. Det är så typiskt. Ska ju alltid bygga in när man poppar någonting. Okej, jag hade en till godo va? Visst hade jag en till godo. Eftersom jag köpte dubbelt. Nu är den konstigaste landningen i EU. Jag ska ut och kötta här nu. Och visa vem som bestämmer. Vem som är kungen. You think you're the king. Kom igen, Emme. Visa att du har aimet. You think you're the king? Oh, där har vi vapen. Nu kör vi allihopa. Tagga till. Det där itemet är fan en win. Jaj. Rätt ner poolen. Vad har vi här då? Där är en död. En kill. Let's go. Låt så något komma här nu. Jaha, man blir inte klokare för det. Kör vi. Up, up and away! Sitter det någon nere i valvet nu och trycker eller? Hur tar man sig ner i valvet? Det var skönt. Skönt! Men vad fan är valvet? Jag är död. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Snälla, snälla, kom upp här. Nej. Nu kommer ut härifrån då. Herregud. Ah, men det var... Alltså, jag... Så, vet ni vad? Jag har hämtat plånkan om den behövs. Jag dog och då ska jag köpa 2 levels. Jag ska alltså köpa upp mig dit. Vad kommer det kosta? Det kommer kosta 1350. Jag behöver skaffa lite V-bucks. Och vi köper upp oss till den här. Fick fish. Där ja allihopa. Oh, det här. Jag måste ju sätta på mig den. Nej, nu jäklar ska ni få se. Okej allihopa. Nytt game, nya möjligheter. Kolla vem jag har fått. Fish. Hur stor nog coolt detta är, eller? Haha! Det här är mitt nya main skin. Kolla, han har liksom en hantel som pickaxe. Har ni sett något coolare i skin? Det här är Kebe skin 2.0. Hantel, gym, protein shake på ryggen. Biffiff som Sören. Jag hade velat ta av han tröjan dock. Jag hade velat ta lite mer fish muscles. Finns en style där man kan ta av tröjan på han? En bra aim, Emme. Vem som håller på... Vem är det som håller på att skjuta för? Oh. Alltså att jag överlever detta, det är bara ett bevis på att I am the king! Du för you're the king? I am the king! Åh, ska du försöka träffa mig? Åh, lilla gossen. Det är någonting med battle pass skins, men man tröttnar alltid på dem. Kolla, Isabel har gått och köpt en dricka till mig. Åh, tack Isabel. Gulligt. Gullissa. Gullissa, vill du spela lite Fortnite med mig? Är du gullissa? Nu kommer den jäkla P12 här med svettlökskin. Wow! Yeehoo! Jaha, han kom efter, okej? Okay. Var det någon specialare eller? Sya! Om jag är en fishstick, borde inte jag simma bäst då? Nej, nu kommer det. Alltså, är det ett annat superhjältesvett? Från den ena superhjältesvetten till den andra. Och jag har inga mats. Simma! Simma! Alltså, är det logiskt? Man trillar ner i vatten. Nej, men då ska han fan börja ladda om sina vapen. Vad tror han? En fisk som trillar ner i vattnet. Det är väl klart att fan han ska simma. Det är precis som man skulle slänga upp en fågel i luften. Det är väl klart en flyger. Det är så man hade börjat ladda vapna då. Herregud, alltså det är inte ens logiskt. Jag är dum med meningen igen. Ja, just det. Just det. Jag är dum med meningen igen. Japp, jag dog ju så att då blir det att köpa 2 levlar till. Det är den och det är den. Vi är uppe på anime. Vad säger ni? Använder jag anime skinnet som jag låser upp eller fishstick? Claim. Jag får väl använda anime skinnet då. Då kör vi här igen då. Det är anime skin på rakning. Det här anime skinnet var ändå lite så här färgglatt och roligt. Om man ska ge det något positivt. Här var 0 av 0 lådor. Nice. Bra ställe. Här måste jag landa oftare. Det är landningsställe EU. EU betyder ju Europa. För er som inte vet.
Fan, det är fräs i de här bilarna. Det är lika mycket fräs i dem som min Volvo V70. Där är en med, låt han vara, för jag gillar han. Vad är detta nu? Och då kan man göra om vilken bil som helst till en Epa. Så hade jag kunnat köpa en Ferrari och göra den till en Epa. Det där låter ju inte legit. Nej, det kan man ju inte. Alltså när jag var liten hade ingen Epa. Jag kan lova er det. Då hade alla moppe. Alltså förutom de som inte hade moppe. De hade inte moppe. Men det var ingen som hade Epa. Man sa aldrig några Epa-traktorer. Hur fan Epa är mer vanligt än moppe? Var är vi på väg? Det är ju sjukt om vilken bil som helst kan vara vilken... jaha. Där kom det någon när jag satt och campade i en bush. Det är nakna Jonessi. Ägt. Too slow, huh? I'm 30 years old and still going, dog. Det där var lite cringe. Jag hör ju någon pleb typ krypa runt här bredvid mig. Men varför stannade den precis innan honom? Alltså nu är vi uppe här på höga nummer. Jag är ledsen allihopa. Jag är ledsen. 2250 V-bucks. Kolla nu detta. Det var lite hype i den. Vi är snart uppe på toppen. Det här är alltså... Det här skinnet är ju smexigt dock. Det här var fan rätt coolt. Kom igen nu allihopa, säg att det är coolt. Skala 1-10 på detta skinnet. Kolla ben. Det ena benet är typ... jag vet inte om det är robotben. Nej, det är kanske inte robotben. Men det ena benet ser inte ut som det andra. Det tycker jag är coolt. Jag landar ju för att kunna luta sen dra till de här nya städerna. Jag vill ju äga lite. Men vet ni vad? Har vi någon från Norrland här eller? Kom igen nu alla norrlänningar. Vi behöver mer Norrland till Sverige. Är det bara skåningar som kollar på mina videos eller var är alla norrlänningar? Alltså om jag fick välja en någonstans i Sverige jag hade velat åkt så är det fan Norrland. Tänk att komma upp till Norrland där bara snö och slask och skog överallt. Inget internet. Man bara mår. En jultomte. Nej men titta, det är en jultomte. Kan den här börja skit nu då? Men alltså kan min... Oh my god. Nej, jag blev pickaxad! Jag blev pickaxad! Nej! Vet ni vad? Jag tål inte detta spelet länge. Ja, vet ni vad detta rinner ut till nu? Vi har kommit till denna punkten att jag är tvungen att köpa Kobe Lame. 2000 V-bucks. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta. Så vad är det för jävla monster jag möter i Fortnite? Vad händer med Chill Knight? Kan man inte chilla och spela Fortnite? Okej allihopa, Kobe Lame är här. Skulle jag dö igen så innebär det att jag kommer köpa upp hela Battle Passet. Jag kommer köpa upp mig för första gången i någon säsong. Jag har aldrig köpt upp mig. Men dör jag nu så är det första gången jag köper upp mig. Men jag kommer inte dö igen för jag ska visa att jag är Kebbe the Great. Jag har aldrig varit bättre på spelet än vad jag är just nu idag, 2023 augusti. Och det kan alla nu hålla med om. Jag var inte lika bra 2021. Inte lika bra 2020. Min prime är här och nu. Hade jag kunnat göra så här 2021? Nej. Hade jag kunnat göra så 2021? Hör ni det ljudet? Riktigt som tjuu. Nej, vi drar fan. Hade jag kunnat göra så här 2021? Så, mid-air. Hade jag kunnat det 2021? Nej. Alltså hoppas ni att jag vinner detta sista gamet så jag slipper köpa upp hela Battle Passet. Eller hoppas ni att jag förlorade med så att jag köper hela. Han drog mig i fejset. Alltså, kan du dö eller? Ja, men jag skjuter ju bort min egen skylt. Pizza Pit-skylten. Nej. Ner. Då lever jag här för stanna. 22. 50. Men hur kan han ta mig där? Hur för fan bakom väggen? Nej, jag tryckte in min raket och där är det över. För första gången i min Fortnite-karriär kommer jag köpa upp mig till tier 100. Det här är RIP.
Men rules are rules. Tycker ni detta är onödigt eller allihopa? Nu får jag ju världens P12 skin. Jag menar ens vad det är. Dracula lookalike. Kan sätta på han med. Cadu Torn, Edit Style, Dracula. Alltså det där skinnet. Alltså jag undrar om någon tycker det där är nice. Inte ens jag som är typ såhär att gillar typ såna här skins. Tycker det där är speciellt coolt. Men ändå kul att de inte har något samarbetsskin som sist. Ah, nej fan det var lite cool ändå. Men i alla fall, där har vi det. Köper Battle Pass Hero för varje gång jag dör. Det blev rip. Det är helt omöjligt att vinna. Alla är svettun. Men ser ni detta på YouTube, bra en fet tumme upp. Subscriba. Använd jättegärna Crit Cut Kebab i toppen om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.